jag fokuserar ju helt på spelet, så att säga. På kulan. Jag kom superjackpotten. Nej, fan. Slarver. Idag har jag 150 spel, varav cirka 105-110 spel i flipperspel. Ett av mina ben, det är ju samla på spel då. Ett är att renovera spel och hålla på med den biten och spela. Och det tredje benet är att tävla i flipperspel. Och det har jag fått skippa nu när jag har blivit arbetslös. Man har inte råd att åka omkring, utan man får hålla sig flytande med näsan över vattenytan, så att säga. Jag satsar ju, istället för att gå ut på krogen och så som andra gör, så satsar jag pengarna på att köpa flipperspel. Nu så håller jag precis iväg mitt i Nera Jones till en barnhållsvän. Men jag är arbetslös, så jag måste få in några kulor. Jag säljer iväg spel också, så man får lite mer plats och får mera kulor, så att säga. För att den kassa man har tills man på jobb, den är inte så jäkla mycket. Och hurra på det. Jag har haft fascinationen för flipperspel ända sedan kanske 5-6 år gammal. När jag fick spela flipperspel tillsammans med min 10 år äldre brorsa. När jag var ute och semestrar nere i Europa. För alla campingplatserna hade ju ett par flipperspel. Så då fick jag stå där med näsan upp till lockdown baren och så spela tillsammans med brorsan. Sen blev jag ju mycket mobbad i plugget också. När jag gick i tredje, fjärde klass, då började jag, så att säga. Och dels det, och sen var jag skoltrött, så att då skolkade jag istället. Och sen hängde jag på alla spelarna, som stora härliga spelarna som fanns på stan. Under de åren, upp till nian. Och det var en fantastiskt rolig tid. Då grundlades det stora intresset att spela flipper. Innan dess har man spelat lite grann då och då, som alla andra gör, så att säga. Men då grundlades det stora intresset. Och det har följt med mig ända sedan dess. Jag älskar att spela flipperspel. Jag är ju ensamstående idag. Har varit i många år. Liksom att all tid har gått till att skruva på flipperspelen och spela flipperspel. Och det älskar jag, så det ser jag inget som ett problem. Men det har blivit lite ensam under årens lopp, så att säga. Men man har ju ändå väldigt många goda vänner inom den här sporten, man säger, att spela flipperspel. Så att man känner sig inte ensam på så vis, så att säga. Jag heter Dan Balle Hagman, bor i Mismakransen och är 50 år. En 50-årig spelautomatsamlare av större mått. Together.